Sarajevo, där står du med en frusen lax i händerna. Gästerna kommer för att äta sushi om en halvtimme. Svettigt. Kallt. Nej, Eivo, det är det inte. Det är svettigt. Du kan lägga ner den där nu. Det är en redig bit du har där. Vad hade du gjort i det här läget om inte jag hade varit här? Gråtit. Ja, många gör det. Gråter över sin egen försumlighet och istället för en glad fest så blir det en dödsmässa över värdinnans hjärna. Men du kan ta det lugnt, Eivo. Finns en lösning på detta problemet också. Vad du gör är att du tar en vanlig elhyvel. I värsta fall kan det duga med en gammal hederlig rubank. Men när vi nu har elektriska verktyg, varför ska vi inte använda dem? Jag vet inte. Nej, det vet du inte. Det var en retorisk fråga. Naturligtvis ska vi använda elverktyg när vi nu har tillgång till dem. Bli inte så där ivrig, Eivor. Vad du gör är att du tar ett vanligt skruvstäd som jag har monterat i förväg där. Och så spänner du fast laxen ordentligt. Jag behöver knappast påpeka i det här läget att det inte är lämpligt med en färsk lax. Nej. Så det, nu är det bara att köra. Var inte rädd du, Eivor. Stycket värms upp under själva hyvlandet, men det parerar du enkelt med en våtrumsfläkt med luftblås som du kan placera där borta. Man tar vad man har, svårare än så är det inte. Fryser du, Eivor? Ja, som fan, men hej, vad du går nu? Det gör det, ja. Får du ta det lite lugnt att du inte spräcker något blodkärl eller så? Nu är du nere i städet, Eivor, får du ta och stänga av lite och du får jag säga att det är på skarpen. Du kan inte hyvla i ljusjärnstädet, Eivor, det trubbar äggen. Ja, du tog och grillera lite. Så kan det också gå till.